För en tid sedan skrev ordföranden i föreningen Vita Nejlikor, som syftar till att sprida kunskap om hedersvåld, en debattartikel om kvinnoförtrycket i förorten. I sin text kritiserade de feministers ovilja att se islamismens baksida och vilka konsekvenser det har för kvinnor som lever med politisk islam. Givetvis är vänsterpartisterna snabba med att svara: generalisera inte, sprid inte rykten. Om det förekommer kvinnoförtryck i förorterna får det inte nämnas särskilt. Ett hedersmord är alltså inte fullt så upprörande som en kvinnlig minoritet i svenska bolagsstyrelser. För att göra en lång historia kort: don't mention the kvinnoförtryck in the förorten. Sara Mohammad har svarat vänsterpartisterna. Ett mycket ärligt och målande svar, vars länk ni hittar i beskrivningen till det här videoklippet. Texten behöver förmodligen föregås av en triggervarning.